Ja, vi tar sikte mot race 6 klass mini som vi har framför oss, startgrid enligt följande. I masterposition nummer 21, Charlie Walleskog Karlsson, Södertälje Kart Racing Club och anmälare MTech Competition. I ruta 2, nummer 61, Alexia Danielsson, Enköpings Motorklubb och anmälare Techno Sweden. I ruta 3 startar nummer 30, Axel Palmgren, SMK Västerås. I ruta 4 nummer 35, Malte Mast, Borlänge Motorklubb och anmälare Techno Sweden. I ruta 5 nummer 65, Lukas Gidlöf, SMK Örebro. I ruta 6 nummer 58, Edvin Sandberg, HKK och anmälare Björn Sandberg. I ruta 7 startar nummer 18, Alex Karlsson, Järfälla Motorklubb och anmälare East Coast Racing. I ruta 8 nummer 44, Isak Öbrand, Järfälla Motorklubb. I ruta 9 startar nummer 17, Vendela Kördel, SMK Örebro. I ruta 10 nummer 77, Malte Morin, Rasbo Motorklubb. I ruta 11 startar nummer 5, Ludvig Gustafsson, Linköpings Motorsällskap. I ruta 12 nummer 14, Eddie Boman, SMK Västerås Karting. I ruta 13, nummer 15, Hugo Krok, Linköpings motsättskap. I ruta 14, nummer 33, Edvin Säf, Linköpings motsättskap. I ruta 15, nummer 22, Simon Bornholm, Södertälje Kart Racing Club. I ruta 16, nummer 13, William Enkrantz, SMK Västerås. I ruta 17, nummer 114, Linus Bergstrand, Rasbo Motorklubb och anmälare Pontus Bergstrand. I ruta 18, nummer 31, Tindra Ramberg, Rasbo Motorklubb. I ruta 19, nummer 2, Gustav Fredriksson, Borlänge Motorklubb och anmälare är Peter Fredriksson. Ja, 10 minuter plus ett varv har vi att se fram emot i race 6 för klass mini. Det är Charlie Walleskog Karlsson längst fram i masterposition och de röda lamporna är släckta. Charlie tar hand om ledningen där bakom då. Det är Axel Palmgren på en annan plats. Det är Lukas Gidlöf som trea, Alexia Danielsson från 2 till 4 här i inledningsskedet. Alexia som har de klart bästa förutsättningarna för att ta hem miniklassen, har 25 poäng ner till Lukas Gidlöf på en andra plats inför detta sista race. Alexia som nu försöker ta sig förbi här, Lukas Gidlöf lyckas inte med detta utan i ledningsskedet Alexia Danielsson från 2 till 5. Det är Charlie Walleskog Karlsson i ledningen, Lukas Gidlöf tvåa på en tredje plats därefter, Axel Palmgren. Sen har vi Alex Karlsson på en fjärde och Alexia Danielsson då på en femte plats. Malte Mast följer därefter då som sexa och på en sjunde plats Vendela Kördel som gjorde en stark uppkörning i förra racet. Lukas Gidlöf för ett ögonblick uppe i ledningen. Nu har dock Charlie Walleskog Karlsson tagit tillbaka initiativet. Det är Axel Palmgren som tvåa. Det är på en tredje plats då Lukas Gidlöf och fyra Alex Karlsson och så Alexia Danielsson därefter då på en femte plats. Nytt var påbörjat med Charlie Walleskog Karlsson i ledningen. Föll då på en andra plats av Axel Palmgren och därefter då på en tredje har vi Lukas Gidlöf. Nu är det Axel Palmgren som går upp här i ledningen med Lukas Gidlöf då på en andra plats.
Så Charlie Wallskog Karlsson därefter på en tredje med Lukas Hille precis med Alex Karlsson precis bredvid sig. Så öppnar upp en lite kanske för Alexia Danielsson. Hård fight här mellan Charlie Wallskog Karlsson och Alex Karlsson vad gäller tredjeplatsen. Och så går då Alexia Danielsson upp här och utmanar för att försöka ta sig förbi, men kvar då som nummer fem. Det är Charlie Wallskog Karlsson på en tredje, det är Alex Karlsson på en fjärde och Alexia Danielsson som nummer fem. Två stycken förare har längst fram i täten ryckt loss lite grann. Det är Axel Palmgren i ledningen och Lukas Gidlöv då på en andra plats. Inför detta avgörande i klass mini så är Alexia Danielsson klar segrare. Det enda som kan hindra henne från att inte vinna det är om hon tvingas att bryta. Annars så har hon då den här Alexia Danielsson då klar segrare där bakom då. Hårdare då om andra platsen. Det är då Lukas Gidlöv som är tvåa inför detta avgörande race med då Charlie Wallskog Karlsson på en tredje plats. Det skiljer tre poäng de två emellan. Och Charlie Wallskog Karlsson behöver således vara före Lukas Gidlöv. Axel Palmgren, han är 10 poäng efter Lukas Gidlöv inför avgörandet och måste vinna. Samtidigt som han då får hoppas på lite andra resultat för att då kunna nå upp till en plats bland de tre främsta. Axel Palmgren i ledningen, Lukas Gidlöv då på en andra plats. Det är Charlie Wallskog Karlsson på en tredje, Alex Karlsson på en fjärde, Malte Mast på en femte. Tagit sig förbi Alexia Danielsson som numera då följer på en sjätte plats. Sjua är Vendela Söredell och på en åttonde sen Edvin Sandberg. Vi har då Vendela Söredell som går upp och visar sig här för Alexia Danielsson. Försöker utmana och ta sig förbi, men Alexia kvar då på en sjätte plats. Vi har ett nytt varv då som ska ta sin början med Axel Palmgren i ledningen. Följ på en andra plats då av Lukas Gidlöv och som trea då Charlie Wallskog Karlsson. Och därefter då på en fjärde Malte Mast, femma är Alex Karlsson och sexa då det är Alexia Danielsson. Axel Palmgren då fortsatt i ledningen, Lukas Gidlöv som tvåa och på en tredje plats då Charlie Wallskog Karlsson som går upp och utmanar lite här men får inte möjligheten att passera utan då fortsatt på en tredje. Malte Mast följer sen på en fjärde, Alex Karlsson på en femte och Alexia Danielsson med slagläge här för att gå förbi Alex Karlsson och Alexia Danielsson tar sig i detta nu upp på en femte och passar förbi Alex Karlsson som då följer på en sjätte plats och som sjua därefter då Vendela Söredell. Vi har strax då ett nytt varv som ska ta sin början. Hård körning här mellan nu Charlie Wallskog Karlsson och Malte Mast. Vad gäller tredje platsen öppnar upp möjligheter för Alexia Danielsson att försöka utmana Malte Mast då om fjärde. Men Malte kvar som fyra och Alexia då på en femte plats. Bra slagläge här för Alexia Danielsson. Kommer nära Malte Mast, går upp och visar sig och tar sig också förbi Alexia Danielsson. Öppen nu på en fjärde. Det är Lukas Gidlöv numera i ledningen med Axel Palmgren som tvåa. På en tredje Charlie Wallskog Karlsson och så Alexia Danielsson därefter då på en fjärde plats. Malte Mast därefter som nummer fem och sexa är Alex Karlsson. Det är Lukas Gidlöv, Axel Palmgren nu utmanad av Charlie Wallskog Karlsson som försöker pressa sig förbi här men fortsatt då på en tredje plats. Alexia Danielsson därefter på en fjärde, Charlie Wallskog Karlsson upp och utmanar Axel Palmgren här. Lyckas inte ta sig förbi utan Axel Palmgren då fortsatt tvåa med Charlie på en
tredje plats, och så Alexia Danielsson som går upp på utmanar samtidigt som Axel Palmgren tar sig förbi Lukas Gidlöv och tar tillbaka ledningen. Axel Palmgren i ledningen, Lukas Gidlöv tvåa, tre är Charlie Valdeskog Karlsson och fyra är Alexia Danielsson. Ett nytt varv ska ta sin början. Axel Palmgren i ledningen, följd då av Lukas Gidlöv på en annan plats. Det är Charlie Valdeskog Karlsson på en tredje och Alexia Danielsson därefter då på en fjärde plats. Lukas Gidlöv nu till attack här på Axel Palmgren och han pressar sig förbi. Det är Lukas Gidlöv som tar tillbaka ledningen med Axel Palmgren nu på en annan plats. Charlie Valdeskog Karlsson därefter då som nummer tre. Och därefter då Alexia Danielsson på en fjärde. Charlie Valdeskog Karlsson försöker utmana Axel Palmgren som dock svarar och behåller andra platsen. Axel Palmgren då som tvåa. Charlie Valdeskog Karlsson på en tredje. Alexia Danielsson därefter som nummer fyra. Malte Mast är femma. Det är då Axel Palmgren som går upp och utmanar lite grann här gentemot Lukas Gidlöv vad gäller första platsen. Det fortsatt Lukas i ledningen med Axel då på andra plats och så kommer Axel Palmgren till attack här och han pressar sig förbi Axel Palmgren till täten med då Lukas Gidlöv på en annan plats. Lukas Gidlöv som svarar och tar tillbaka första platsen. Axel Palmgren håller i på ytten och Axel Palmgren alltjämt kvar i ledningen med då Lukas Gidlöv på en andra plats. Charlie Valdeskog Karlsson därefter då på en tredje. Det är som fyra därefter Alexia Danielsson och femma är Alex Karlsson. Malte Mast i detta nu förbi Alex Karlsson och går upp då på en femte Alex Karlsson som sexa, sjua Vendela Kördel och åtta Edvin Sandberg. Vi vill just nu Malte Mast och Alex Karlsson på femte respektive sjätte plats i detta race 6, det avgörande finalracet klass mini. Axel Palmgren i ledningen, Lukas Gidlöv som tvåa, Charlie Valdeskog på en Charlie Valdeskog Karlsson på en tredje och på en fjärde plats Alexia Danielsson. Om den här ställningen står sig i mål så betyder det att Alexia Danielsson vinner miniklassen. Att Lukas Gidlöv blir tvåa och Charlie Valdeskog Karlsson på en tredje plats. För att Charlie Valdeskog Karlsson ska kunna ta sig förbi då Lukas Gidlöv så måste han vinna och Charlie då och Lukas då vara på en andra plats, men just nu är det Axel Palmgren som leder. Lukas Gidlöv då på en andra plats och nu går Lukas Gidlöv till attack här för att ta sig förbi Axel Palmgren. Lyckas inte med detta utan det är Axel Palmgren fortsatt i ledningen. Lukas Gidlöv håller i på ytan här för att försöka gå förbi, lyckas inte med detta utan Axel Palmgren i täten på en andra plats då. Charlie Valdeskog Karlsson har tagit sig förbi här då Lukas Gidlöv samtidigt som Malte Mast försöker pressa sig förbi Alexia Danielsson. Alexia Danielsson svarar. Charlie Valdeskog Karlsson nu förbi då nummer 65 Lukas Gidlöv, men det räcker inte för att då kunna ta sig förbi Lukas i total sammanställningen. Nu är det då Charlie Valdeskog Karlsson som har gått upp i ledningen och Lukas Gidlöv då på en andra plats, och just nu Charlie Valdeskog Karlsson som då kommer att gå förbi här Lukas Gidlöv. Men då är det Lukas Gidlöv som nu är uppe på en annan plats och Lukas Gidlöv då som tvåa. Det är Alex Karlsson som går förbi Malte Mast. Det är då det sista varvet som ska ta sin början i denna minifinal och Charlie Valdeskog Karlsson går mot att kunna ta sig förbi Lukas Gidlöv och upp då som tvåa i totalsammanställningen för klass mini. Alexia Danielsson är ju klar segrare sedan tidigare, men Charlie Valdeskog Karlsson som då kommer att ta hem segern här och går då mot andra platsen i totalsammanställningen. Charlie Valdeskog Karlsson. Lukas Gidlöv då på andra platsen. Målflaggan är framtagen. Sista kurvan är passerad. Här kommer i mål som segrare Charlie Valdeskog Karlsson. Lukas Gidlöv tvåa, Axel Palmgren trea, fyra Alex Karlsson, femma Malte Mast och sexa Alexia Danielsson.
Ja, Alexia Danielsson är total segrare i klass mini, och sen då vad gäller andra platsen så är det då Charlie Walleskog Karlsson som tar hand om andra platsen, och Lukas Gidlöf blir trea.